och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det är inte vilken vlogg som helst, utan det här är första vloggen i Ramadan-serien som börjar nu. Så Ramadan Mubarak på er allihopa. Jag hoppas att faste dag 1 har gått bra. Jag är sjuk, men jag har fastat. Fastar man inte behöver fasta när man är sjuk, men jag kände så här. Förkylningen ska inte få ta ifrån mig min första Ramadan-dag som jag längtat. Och det har gått bra, förutom att jag nu börjar känna så här huvudvärk som bara lagt sig över hela liksom pannbenet, ögonen, tinningen, överallt. Men jag ska inte klaga. Det går som sagt. Jag kunde inte gå till jobbet idag för att jag håller på att tappa rösten också, så att det var liksom inte lönt. Och ja, man ska ju inte gå till jobbet om min minsta symptom, va? Jag gick igår, jag kände att jag hade blivit bättre, men när jag vaknade upp i morse, alltså jag var out. I was out. Så jag har spenderat min första Ramadan-dag hemma, vilandes, liggandes på soffan och sängen och typ sov. Gick upp och bad, reflekterade, läste lite och sen sov igen. Och det får man göra när man är sjuk, va? I alla fall. Nu kommer barnen, just nu äter barnen middag, klockan är typ 17.30. Och snart ska de få öppna sin första Ramadan-kalenderlucka. Och jag tänkte att ni får hänga med på det. Så då går vi till barnen, hörni. Då går vi här i min enkla boning. Så här äter vi middag i det här hushållet. En på soffan, en på golvet och en sitter verkligen där hon ska. Men är det Ramadan så orkar man inte bråka om sånt här. Men här kan ni se lite våra förändringar som vi har gjort i dekorationen, va? Vi har införskaffat en ny ljusslinga också. Hej Celine, hej hej. Är ni excited för att öppna Ramadan-kalendern? Ja! Nya luckan kommer snart. Hur har fastan gått idag? Det har gått bra faktiskt. Tycker du? Ja. Hej Celine, vi ser dig mamma. Det är många som på mitt jobb som fastar faktiskt. De är typ 25 pers som fastar. Ja just det, för ni har ju en massa turkar nu som är... underentreprenörer som det kallas. Vad häftigt! Alla är turkar från Turkiet. Är det en vibe eller? Nej, inte riktigt. Alltså man ser inte dem. Annars man brukar se dem. De gömmer sig. Hörrni, Adam flyttar dig från TV Nelsing. Nu ska vi öppna Ramadan-kalender. Nummer 1, ja det är det stora paketet längst bak. Och jag tänker Celine, du kan klippa i, du vet vilken av den. Du kan klippa i tråden och sen kan alla vara med och öppna den. Ska du komma Mosa? Mosa, vill du vara med? Pappa, jag är bra. Okej, jag håller saxen, okej? Det är lite farligt. Och tre musketörerna. Hej, Mosa, vill du säga Ramadan Mubarak till folk? Bra, Adam, vill du säga? Nej. Ta boken, jag klipper lite här. Klipp! Dag 1. Jalla. Kom hit och öppna den tillsammans. Nej, Mosa. Ja, vänta, det är varsin. Vänta. Du går, alla kommer få öppna. Fast Mosa, du vet inte. Här, du får den med Ramadan-märket på. Du vet inte vad det är för bok. Vi får ta det just lite när öppna älskling. Vi äter. Så de kommer sova snart. Det är inte vilken bok som helst. Ja. Är det inte fin Mosa? Man kan måla i den. Varsågod. Ja, vi ska också göra Ramadan-pussel. Hämta. Älskling. Titta, varsin Ramadan-bok. Selin, gå och hämta kritorna från ditt rum. Vi ska lägga lite pussel nu och bara umgås lite med barnen, eller hur barnen? Okej. Jag ska ha den. Ja, det är ett. Det är 11. Vi ska ha ett. Vi ska ha ett. Ja. Bra. Vi kan visa dag 1 sida. Titta. Ja, jag ska lägga min bok i min ja, fast du kan använda den nu. Nej, du behöver inte lämna boken i rummet. Går det bra? Det är Ramadan. Bra. Mu.
Mubarak. Ja. Exakt, Adam, kan du hämta din bok? Mat ska det lagas, det får bli pappa som lagar medan jag filmar idag då. To a successful marriage, make him do the work. Låt maken slita hårt för ett lyckligt äktenskap. Nej, ska jag bara. Ska jag inte säga såna här skämt under Ramadan? Vad säger du, Elsin? Nej. Hade det varit tvärtom, då hade det blivit en anmälan på everyone here. Anyways, hörni. Vi är sent ute. Klockan är 19:38 och vi ska precis börja med maten. Jo, men vad hände, Elsing? Det går fort. Jag är sjuk, så jag somnade. Men vad gjorde du? Det går fort det här. Okej, så vad ska vi laga? Vi ska... Kyckling. Vi ska göra kycklinggryta. Ja, med paprika och champinjoner. Han äter lite champinjoner, men... Det här, hörni, vi ska äta den här maträtten. För vi har både paprika och champinjoner som blir dåliga. Och vi vill inte ha matsvinn, eller hur? Ja. Så då äter vi upp det som... De har inte blivit dåliga, de håller på. Och lite champinjoner på det. Spicy. Lite paprika också. Du har varit gift med en tunis i 11 år, skärpning. Medan jag ansvarar för den ekologiska soppan med ekologisk morötter, persilja och purjolök. Nej, hon är också på att bli dålig som ni ser, så jag ska skala bort den här delen. Och sen ska jag hacka de här. Och sen ska jag visa er hur jag gör en supergod vegansk soppa. Big scholars and so we dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will go with no dream. Hörrni, världens godaste och enklaste gryta. Här inne ligger det champinjoner, röd paprika, grön paprika, lite bit chili, finhackad persilja och lite purjolök. Och sen en massa grädde och en grönsaksbuljong på, eller hur? Yeah. Och så har vi kryddat kycklingen som vanligt med grillkryddan innan. Och nu ska allt det här in till grytan. Jag kommer steka det lite grann, lite lätt i tomatpuré. Och sen hälla i vatten över och den här vermicellin. Här är vermicellisoppa. Så det blir bra. Era favorit-youtuber levererar en första ramadan-vlogg med ett recept. Alltså, vem är jag? Medan jag är sjuk. Tell them, babe, tell them. Jag ska tvätta händerna. Sen ska jag visa er världens godaste och enklaste soppa. Den här äter jag alltid när jag är sjuk och under ramadan och alltid. Ska bara wash my hands. Vi börjar som alltid med vitlökspest. Biggest dreams to see you be my flesh, but no one is like you. I wish to see you, seeing you be my flesh, but no one is like you. And I wish to face the prophet. 3 håller på att dör, men ja, jag ska ha i även en grönsaksbuljong och sen har jag i vermicellin sist av allt. Och så låter det koka på kanske 5-6, alltså medelvärme, eller 5 dagar medelvärme, tills morötterna är mjuka och vermicellin. Slut produkten. Yum, yum, yum. Gott. Bra jobbat. Hörni, bra jobbat. Nu ska det ätas. Och sen längtar jag till dagens första kaffe. Vet ni, det är något speciellt med ramadan-kaffedoften. Tycker du det där? Jaha. När man sätter på kaffebryggaren
och kaffelukten sipprar runt så här i huset, träffar näsan och man bara, it's Ramadan night. Så jag ska preppa kaffebryggaren, sätta på den, ta en Ipren, äta min måltid och sen så hörs vi när jag avslutar dag ett med att ändra på, ni kommer få se. Vad är det nu? Vad händer nu då? 29 dagar kvar till Eid. Eventuellt. Vi ska kolla vidare på arabisk YouTube. Vi har ju funderat på att skapa en arabisk YouTube-kanal, eller hur Helsing? Ja, men jag vill lära mig. Så det kanske är ett ypperligt tillfälle. Ja, och sen kan du också säga att det här var, har typ varit din hemliga dröm de senaste tre åren som du började kolla på YouTube. Så vad tycker ni? Skriv i kommentarsfältet om ni tycker att vi ska köra en arabisk YouTube-kanal också. Det kommer vi nog göra ändå. Men i alla fall, det är kul att höra vad ni säger, vad ni tycker. Och vilka... viktigaste vad ni kan göra just nu, det är att prenumerera på vår kanal just nu. Exakt. Och ge tummen upp. Och sprid kanalen. Och sprid kanalen. Vi ska försöka göra så många Rama vlogs som det bara går. Yes. Okej. Okay. Och med det sagt, och mina kära ljus, vi ses imorgon igen, inshallah. Bye!